Vad är det här nu då? Är det en kille eller är det en tjej? Fråga inte mig. Qu'est-ce que c'est? Je comprends pas. C'est un homme, c'est une fille. Oh, on sait pas parce qu'il a du beurre ou quoi? Je comprends rien. Was ist das? Ist das ist das ein Mann oder ist das ein Mädchen? Ich weiß nicht. Vad i helvete? Du heter? Jag не понимаю. Это женщина, это муж. Я не понимаю. Vad i helvete? Vad är det frågan då? Är det en gutt eller är det en jente? För att det svänger och det är kärlek och det är allt möjligt. Ja. Das ist schön. Das ist wunderschön. Et Louis, le, ça fait rien parce que... Alors je t'aime, c'est l'amour. Я понимаю, потому что я люблю. Это хорошо, очень хорошо. Vad är helvete?